Det är nästan bara 7 dagar kvar tills det är dags att cykla runt Vättern. Det är lite med skräckblandad förtjusning som vi går in i den här sista veckan innan Vätternrundan. Jag känner att träningen har gått oväntat bra nästan. I det här året har jag fått in nu 200 mil i benen. Vätternrundan säger ju själva att ungefär 100 ska man ha, så det är 100 mer. Det är ju dubbelt så mycket som de säger att det vore bra om man hade tränat innan. Så på den biten känns det ganska bra. Känns mindre bra det är att jag fortfarande inte riktigt vet vad jag gett mig in på. Det är 30 mil. 30 mil är väldigt, väldigt långt. Jag har inte cyklat så långt förut. Träningspassen har varit, de längsta har varit på 12-13 mil. Mer än dubbelt så långt kvar. Och det är bara helt enkelt, det är väldigt, väldigt lång tid på en cykel. Så träningen känns ändå, den känns ändå stabil på något sätt. Jag körde sista genrepet i onsdags. Nationaldag ledigt. Vi åkte ut Kungsängen, upp Skokloster, åt en fantastisk våffla på Skokloster. Bara den tror jag nästan var värd hela den träningstrippen. 12 mil, höll bra tempo, höll ihop gruppen bra. På vägen hem så blev vi tutade på. Det var ju en första gång, för mig i alla fall, som cyklist att bli tutad på. Och inte nog med att bli tutad på. Någon slängde upp fingret i bakrutan också och gav oss det. Och jag vet inte riktigt varför. Vi cyklade ganska snyggt och prydligt egentligen för att vara korta, så cyklade vi 2 i bredden. Det var en stor väg, så det var inga problem att komma förbi. Men någon slängde fingret i alla fall. Jag fattar inte varför man gör det. Lite har man att göra i livet om man blir arg på cyklister som ligger. Och vi låg ändå i typ 40 knyck på den här vägen. Har verkligen inte folk någonting annat bättre för sig än att ge fingret till cyklister som är ute och tränar? Bortsett från fingret och tutandet så gick det bra att träna i alla fall. Och det var som sagt, det var genrepet, det var sista. Nu kommer det inte bli några långa pass, nu kommer det bli små korta pass istället för att hålla igång benen tills det faktiskt är dags. Så träningen kan vi sätta en liten check på, även om man alltid kunde ha tränat lite mer. Kunde jag ju absolut gjort. Känns ändå hyfsat bra med träningen. Bytt sol har jag gjort också. Utan att gå in på exakta detaljer varför, så kan vi väl säga att det var oskönt i välvalda delar av kroppen. Och därför behövdes ett solbyte. Det har fått till följd att jag måste smörja de bakre delarna med någonting som är en rumpkräm. Men de kallar det chamoiskräm, tror jag, cyklisterna. Med stor reservation för det uttalet. Det är bara ett fint sätt att säga rumpkräm, för det är ju det egentligen är. Som motverkar skav. Och nu kan det bli lite för mycket detaljer, men det bjuder vi på. Snart dags att åka till Motala, och har du några sista minuten tips som du känner att det här skulle verkligen Johannes ha nytta av att veta? Om det är så är rumkräm eller 1-3 bananer för god lycka. Glöm inte att springa ett varv runt cykelstatyn i Motala för att få tur med det hela resan, eller vad det än kan tänkas vara. Lämna gärna en kommentar. Glöm för allt i världen inte att dela den här videon med någon annan som eventuellt har rumpproblem eller behöver den där krämen. Tryck gärna på tummen upp och glöm inte prenumerera eller subscribe om du kör YouTube på engelska. Det är, jag vet inte vad du kör med, men jag kör på engelska, så det heter subscribe. Men om du kör svenska så prenumerera. Kör du på norska heter väl prenumerit eller något, jag vet inte. Det kanske var tyska mer, jag vet. Nu åker vi snart i alla fall. Och vill du vara med to the bitter end, så är det nu det gäller att prenumerera för att inte missa någonting. Syns vi väl i Motala, antar jag.